Den enda som behöver finna mig attraktiv är den som ligger med mig. I'll follow you, I'll follow you. Kan jag sitta här utan att det visar hela fiffi eller? Bara så ni vet så är jag helt naken här inunder, va? Så att jag inte ska sitta här och svettas ihjäl. Kanske lite too much information, men det är så läget ligger till i alla fall. Och kolan har jag med mig så alldeles i vanlig ordning, förstår ni. Och idag, förstår ni, ska vi ta och lösa lite problem. Men först, vad fan, jag har glömt någonting. Ajuta! Tjonatje fladdring på er! Hoppas ni mår sketa bra idag, mina goringar. Välkomna tillbaka till kanalen. Eller välkommen tillbaka. Välkommen till kanalen om du är ny. Och är du ny så får du jättegärna trycka på den där och prenumerera knappen, vet du. Och in klockan så du får notiser när jag lägger upp en ny video. Och här har ni min Instagram och min Snapchat. Och jag heter även samma sak på Facebook, har jag en sida också. Jag heter PinkRubyTube på samtliga sociala medier. Och idag ska vi som sagt vara ta och lösa lite problem. För som man brukar säga, vad problemet är för att lösas. Och då tar vi början med det första. Och alla är precis som vanligt, som varje gång när det gäller sånt här. Att alla är och kommer förbli anonyma. Hej, svara på din händelse. Jag är lite intresserad av en kille som jag träffade på krogen. Fick reda på samma kväll att han också varit med min kusin. Hon sa efteråt att det var okej att jag följde med hem till honom. Men jag räknade inte med att få intresse för honom samtidigt. Vad borde jag göra? Fick reda på samma kväll att han också varit med min kusin. Och när du säger varit med min kusin så antar jag att du menar. Eller? Och det tycker inte jag då speciellt big deal. Med tanke på att dessutom så hon redan godkänt första gången att du följde med honom hem. Så hon räknar väl med att någonting skulle hända då. Så varför skulle det då inte vara okej om du fortsätter att träffa honom, tänker jag. Om de bara har legat och hon var okej med att du följde med honom. Så som jag sa första kvällen så ser inte jag ett problem med resten. Helt ärligt. Om man följer med någon hem så finns det ju alltid en risk för att känslor kan uppstå, så att säga. Och där borde hon haft lite av baktanken, eller? Så jag säger kör på. Det kan ju vara en idé liksom att bara snacka med kusiner liksom. Tala om att så här ligger det till liksom. Och sen ta det efter det här liksom. Och nästa skriver då så här. Hej, tänkte skriva lite problem till din video imorgon. Jag har en pojkvän sedan januari 2018 och den sista tiden har vi gjort slut och gått tillbaka till varandra. Och jag har även blivit sjukt sårad av honom. Han har skrivit och varit med andra tjejer på ett sätt som inte är okej när man är i ett förhållande. Men jag har förlåtit honom och gett honom nya chanser och jag är så rädd att bli sårad igen. Får även jättemycket negativa kommentarer av mina närmsta vänner angående mitt förhållande och mina vänner och min pojkvän kommer inte överens alls och de står och bråkar och jag vet verkligen inte hur jag ska agera i situationen för jag kan ju liksom inte ta någon sida. Vad fan ska jag göra? För det första, om din pojkvän och dina vänner bråkar med varandra så ska inte du ta någon sida. Nu vet ju inte jag om ni är vuxna människa eller inte, men oavsett om man är vuxen människa eller inte i detta scenario så tycker jag i alla fall de är egna jag kan inte prata som vanligt. What's new? Ingenting. De är egna individer, så att säga. Så de kan ta och lösa det där själva. Och den ena eller den andra begär att du ska ta någon sida. Det enda du kan göra i den situationen, det är i sådana fall att steppa in och säga liksom att nej, nu har det här spårat dörr. Nu får ni fan mig ta och tagga ner till båda parter. Då kliver du emellan utan att ta någon sida liksom. Om du känner att diskussionen hamnar på en omogen nivå. Men om ni har en sån här förhållande där det varit väldigt mycket så här fram och tillbaka och som du säger, han har gjort saker och ting som en pojkvän inte bör göra i ett förhållande, så är det ju samtidigt lite förståeligt att dina vänner har någonting emot honom. För de blir ju som sagt var lite överbeskyddande mot dig, så att säga. Men å andra sidan så måste de kliva åt sidan och att du ska få upptäcka dina egna känslor och reda ut saker på egen hand och inte för att de säger att du ska göra på sig eller så sätt. I många fall när man är i en relation och man blir blind av kärlek rent ut sagt, så kan det ta väldigt lång tid innan man själv kommer till insikt med saker och ting. Men den tiden måste dina vänner acceptera och låta ha sin gång. Så om du inte är redo att släppa honom än, eller om du ens någonsin kommer vilja släppa honom, så är det någonting dina vänner får lära sig och acceptera. För varken din pojkvän eller dina vänner, ingen omkring dig överhuvudtaget i någon sorts form av relation, ska man tvinga någon att välja sida. För det är så jävla shitty thing to do, rent ut sagt. Så
Så som sagt, bara säg det vänligt men bestämt. Jag vet att ni vill väl, men back the fuck off. Och ni skriver tjejer till en löser era problemvideo. Jag är en tjej på 12 år och är väldigt osäker på mig själv. Jag behöver tips på hur man liksom kommer ut osäkerhet. PS, love you. Love you too. Och för att förtydliga den frågan lite så frågar jag då, menar du hur det är som person eller hur du ser ut? För osäker på sig själv kan man ju vara på både sin personlighet men även utseendet. Och då skriver hon, hur jag ser ut, tycker jag är tjock och så vidare. Och då kommer vi till det här, inga med kroppskomplex va? Jag har inga jättestora erfarenheter själv av kroppskomplex. Mitt största komplex som jag har haft hade jag faktiskt då när jag var pinsmal. Jag har sett ut så här en gång i tiden. Och jag kan säga att jag hade mer kroppskomplex då än vad jag har nu. Men inte för hur jag ser ut, utan det faktum att jag var platt som en pannkaka. Jag hade inga tuttar. För jag kände mig inte kvinnlig utan tuttar. Det var bara det det handlade om. Jag kände mig som en karl rent ut sagt. Och jag hade så grova komplex över det här att jag knappt ville ta en BH i sängkammaren om man säger så. Och jag brukade stoppa med BH och använda så här extra silikoninlägg och sådana grejer. Så jag kan säga att jag har bättre självförtroende nu. Sen jag la på mig ett gäng kilo. Och fick de här på köpet. Så den här lilla kulan på magen där nere. Om det är priset jag betalar för ett par tuttar. Då köper jag det kan jag säga. Jag är livrädd för att gå ner i vikt. För är det någonting som försvinner det första jag gör på tjejer när man går ner i vikt. Så är det fan med tuttarna. Så ja, jag har lite fluff på kroppen. But I don't give a fuck. Som jag sa i min video när jag gjorde microbladingen på ögonbrynen. Att min största osäkerhet var mina ögonbryn för att de var så tunna och spröda och nästan till obefintliga. Bara det talar jag om hur pass lite dåligt självförtroende jag har. Och jag säger inte att jag tycker att jag är sketa snygg heller. Helt ärligt, alltså, jag ska försöka förklara det så gott jag kan. Som jag sa, jag har inget jättestor erfarenhet av dåligt självförtroende och kroppskomplex. Men jag ska försöka förklara för er hur jag tänker på bästa möjliga sätt. Så kanske ni kan ta in den informationen och inse att fan, hon har ju wet. Och så här är det va. Jag fattar inte riktigt grejen med att man ska tycka att man själv är snygg. Alltså när jag tittar mig själv i spegeln. Jag ser bara mig själv. Men jag, alltså på riktigt, jag tycker ingenting om hur jag ser ut. Visst, jag ändrar frisyr och färger håret och fixar till mig och sminkar mig någon gång ibland. Men det är för att jag tycker det är kul att förändra mig. Jag tycker det är skittråkigt att se likadan ut jämt. Det är bara det det handlar om. Och smink tycker jag är kul för den kreativa processens skull. Och kunna liksom förändra sitt utseende. Det är inte för att göra mig själv snyggare. I de flesta videos på min kanal så sitter jag helt osminkad. För att jag är inte den typen som sminkar mig ofta. Och de gånger jag sminkar mig så är det som sagt var för att jag har feeling för det just då. Liksom vill testa någonting nytt. Men som jag sa, vad är grejen med att man ska tycka att man själv är snygg? Vad ska jag göra med den informationen? Är det meningen att man ska bli kåt på sig själv? Eller vad är grejen? Jag fattar inte. På riktigt alltså. Att titta sig i spegeln och liksom bli kåt på sig själv. Alltså det är bara weird. Eller? Alltså visserligen, jag tycker massor folk är snygga utan att jag är kåt på dem. I och för sig. Men alltså, jag själv ser inget behov av att. Jag behöver inte tycka att jag själv är snygg. Den enda som behöver finna mig attraktiv är den som ligger med mig. Alltså min man. Vad alla andra tycker om mitt utseende, inklusive mig själv, är helt irrelevant. Alltså jag suger på att ta komplimanger. Och då har det ingenting med att göra att jag har dålig självförtroende eller att jag tycker att jag är ful på något vänster. För min spontana tanke, oavsett om någon har något negativt eller positivt att säga, så tänker jag min första spontana tanke, jaha, och vad ska jag göra med den informationen? Ska vi ligga med varandra? Nej, så hur är din åsikt om mitt utseende betydelsefullt eller relevant för mig? I don't get it. Så försök att ha det där mindsetet. Att den enda som behöver, den enda åsikten som är betydelsefull är att personen som ligger med dig finner dig attraktiv. Vad alla andra tycker är helt irrelevant. Om folk kommenterar mitt smink eller om liksom jag har ansträngt mig för att göra någonting annorlunda med mitt utseende. Sådana komplimanger tycker jag är kul att få. För då får jag beröm för någonting jag har skapat, någonting jag har gjort. Men inte för mitt utseende. Jag blir mycket mer varm i hjärtat om folk kommenterar saker och ting om mig som person, min personlighet. Sådana komplimanger tar jag åt mig av. Men om folk säger bara, fy fan, du är så jävla fin. Det går in där och ut där för att bli såhär, hopp, vad ska jag göra med den informationen? Eller om någon säger, fy fan, du är så jävla ful. Då blir jag såhär,
Jaha, vi ska inte ligga med varandra. Så hur är den åsikten relevant? Fattar ni lite hur jag tänker där? Jag försökte förklara det så bra jag bara kunde. Men nu tar vi tag i nästa problem. Det här kanske låter lite konstigt, men jag känner att jag får stånd i fel tillfällen. Till exempel när jag badar med tjejkompisar och är på stranden. Det är också väldigt svårt att dölja det i badbyxor. Det är väldigt svårt att dölja i några byxor överhuvudtaget kan jag känna. Min fråga är om det finns något sätt att dölja det, få bort det. Och inte att onanera bort det, då det ofta inte fungerat i dessa situationer. Till exempel om man är på stranden, är det svårt att kliva iväg och runka bort. Ja, jag gillar folk som vågar vara lika frispråkiga som mig. Tummen upp på den till att börja med. Råkt på såg bara, det är precis så jag gillar. Alltså, där har ni anledningen till varför jag är jävligt glad att jag är tjej och inte kille. För så jävla översexuell som jag skulle för fan gå runt på stan och bång jämt. Jag skulle inte kunna gå utanför dörren. Ni vet den där jävla låten. Ragnar översexuell, sexuellen är god som ett djur och bör sitta i bur. Det är jag ett nötskal. Så jag är väldigt glad att jag är tjej, för då kan jag gå runt och vara horny utan att det syns. Så du sitter i en jävla jobbig knipa där, va? Och ärligt talat så har jag ingen bra svar på det. Du får väl med en kylklampa i strandväskan eller något och trycka ner i brallan. För det blir nog jävligt svårt att behålla ståndet med den isklumpen på dasen liksom. Annars får du bara ta sig till och hålla dig i vattnet. Eller helt enkelt när det inträffar och du inte lust att gå ner i bada. Rulla bara över lite fint på mage och ligga där tills du har lagt det, så att säga. Men utöver det, I have no fucking idea. Alltså jag kan tänka mig att det är en jävligt jobbig situation alltså, men det var de tipsen jag hade att ge i alla fall. Jag hoppas att du liksom hittar sätt att kringgå det där så att andra inte upptäcker det. Och jag fattar ju såklart att det inte sker med flit som sagt. Det är saker och ting man inte kan rå för, men är ju som sagt vad pinsamt om folk upptäcker det. I feel you bro. Och sista personen skriver då så här. Jag vågar inte berätta för min mamma att jag fortfarande mår psykiskt dåligt. Jag kämpar mot självskadebeteende och självmordstankar. Vad ska jag göra? Nu vet ju inte jag din familjerelation, så jag vågar inte säga riktigt för mycket här. Men eftersom din mamma visste om från början att du mådde dåligt. Eftersom du skriver, jag vågar inte berätta för min mamma att jag fortfarande mår dåligt. Så jag antar att hon vet om att du har mått dåligt en gång i tiden. Men förhoppningsvis tror att det har gått och blivit bättre. Så någon form av relation kopplar jag ändå att ni har utifrån det där. Så jag tycker att sätta ner och prata med henne igen. Bär inte det på dig själv, för då kommer ditt beteende bara eskalera och bli värre och värre och värre. Om du inte får ut det och pratar med någon om det. Och min spontana tanke är liksom, varför vågar du inte berätta för din mamma liksom? Det är inte så att jag tror att hon kommer bli arg på dig för att du mår dåligt. Självklart lär hon bli upprörd på grund av ditt självskadebeteende. Jag hade blivit det, om man säger så. Jag hade blivit skräckslagen rent ut sagt, om jag ska vara helt ärlig. Men samtidigt så hade jag ju gjort allt i min makt för att försöka liksom hjälpa dig på bättringsvägen. Alltså jag hade ju en period med min dotter. Hon var i samma situation, ville inte berätta någonting för mig. Och jag fick vara på och tjata hela tiden. Är det någonting? Prata med mig. Men det där var till bättre till slut. De började öppna sig för mig och prata med mig om mer och mer saker. Så i dagsläget kan jag säga. Är det problem med killar? Hon pratar med mig. Är det problem med kompisarna? Hon pratar med mig. Så jag tycker det är döskönt som sagt. För det värsta som finns som förälder. Det är att sitta och vara helt maktlös. Och känna på sig att någonting är fel. Men inte få reda på vad. Så du gör både dig själv och din mamma en tjänst. Genom att prata med henne. Hon kommer bli skitglad över det. Hon kommer självklart inte bli glad över nyheten, men hon kommer bli glad över att du pratar med henne. För är det någonting en förälder vill känna, så är det att ens barn har förtroende för en. Och det var dessa problem jag hade idag, hörni. Ni får gärna tumma upp videon om ni vill ha fler inga sådana här videos. De här videorna brukar bli relativt uppskattade. Så tar vi och hörs och syns i nästa video. Och nästa video är jag fortfarande lite osäker på vad det blir, men som sagt då, ni får prenumerera på kanalen om ni vill veta helt enkelt. Det. Tack så fan för att ni tittade den här gången, så hörs vi och syns vi i nästa video. Hej då! Love you! Mm.